Vi ska nu multiplicera decimaltal och vi ska multiplicera 32,12 gånger 0,5. Och det jag gör då det är att jag multiplicerar dem och till en början struntar i de här decimaltecknena och decimaltalen. Där jag räknar på som att det stod 3212 gånger 5. Och så tar vi hand om decimalerna senare. För totalt så sen så ska vi ha lika många decimaler som vi har tillsammans i bägge de här talen. Får se. Och vi börjar här med 5 gånger 2. 5 gånger 2 är 10. Men 10 innehåller ett tiotal. Så den ettan den lägger jag här i minnet. Jag hörde någon som sa att man lägger den i handen istället för att vi måste använda den sen. Så jag har en etta i handen här. Och vi ser 5 gånger 1 då, det är 5, men då måste jag komma ihåg den där ettan jag hade i handen och lägga på den så istället får jag 6. Då har vi gjort oss av med den. Då tar jag 5 gånger 2, ja det är 10 igen. Och tiotalet, det lägger jag i handen och noll, där ska vi ha en nolla, ja. 5 gånger 2 är 1, 0, 10. Och sen har vi 3 gånger 5, det är 15. Och den här ettan jag hade måste jag lämna tillbaka. 16. 15 plus 1 är 16. Och nu är vi egentligen klara, men då behöver vi bara ta och räkna hur många decimaler vi har. Totalt har vi då 1, 2, 3 decimaler. Vilket gör att i mitt svar här ska jag också ha 1, 2, 3 decimaler. Så svaret här blir 16,060. Och den här nollan på slutet, den tillför egentligen ingen information. Vi har 0 stycken tusendelar. Så vårt svar är 16,06. Men då ska vi också se, är det här rimligt? Kan det vara rimligt att svaret är 16,06? Ja, vi tar ett tal och vi multiplicerar det med 0,5. Men 0,5 betyder att vi har 5 stycken tiondelar. Står på tiondelspositionen. Och 5 tiondelar är samma sak som en halv. Så det vi gör egentligen är att vi tar de här 32,12 och multiplicerar med en halv. Det vill säga vi tar hälften av 32,12. Och det är precis det vi har fått här. Hälften av 32 är 16 och hälften av 12 hundradelar, eller en tiondel och 200 delar. 12 hundradelar är 600 delar. Så vi har rätt svar här. 16,06.